in Maura at the. Du glömde det i samma sekund som jag hade sagt det. Ja, men nu är jag med. Gick bra fram ner. Fyra toner, det är två för mycket. Ja. Det är första sängen. Skakar i kanten. Vad dålig den där, tyckte du? Kanske kan jag spara den bara. För att det är nyans. Annars tar vi första. Allt på en gång. Volymen. Rockar man bra. Du får fråga en tjej. Ja. Känner mig kränkt. Ett och det. Ska vara en bap. Ska vara en bap här på ettan eller? Jag vet inte hur jag tror med. Ja, det är det. Ja. Det blev en bad.